Hej alla youtubers och alla följare på min YouTube-kanal. Hoppas att det är bra med er. Själv så mår jag hyfsat bra. Det är snart skoldags, så därför tycker jag att det passar bra med en back to school-video. Jag tänkte besvara frågor som jag fick på min blogg för ett tag sedan. Det var lite krångel med min kamera, eller rättare sagt, jag köpte fel minneskort. Jag tänkte, nu ska jag iväg och köpa ett med mycket minne liksom. Ja, jag tog 32 tror jag, och det tyckte pappa också lät mycket. Kommer hem, testar, så går det inte att filma såklart. Man bara, bra jobbat liksom. Så nu har jag äntligen fixat ett nytt. Och det var väldigt dyrt, gick nästan på 500 spänn. Men nu kan jag äntligen filma igen, för jag hade ordnat allting. Jag skulle svara på videon i min sommarstuga. Så bara, inspelningen har stoppats. Och så efter 3 sekunder liksom när man filmar, man bara, bra jobbat. Nej, men det var inte det vi skulle ta nu, utan det var frågorna jag fick på min blogg. Så vi kör igång. Vilken linje går du? Jag går samhällslinjen med inriktning juridik och kriminalteknik. Men nu till hösten kommer jag byta klass och inriktning till något som heter global. Och det innebär, vad innebär det egentligen? Nej, men det innebär att man tar upp sådana här frågor om varför det blir krig, relationer mellan länder och lite sånt där. Och jag tror det passar mig mycket bättre, för jag vill inte bli något inom juristlinjen. Så det kommer jag börja nu. Hur var den första skoldagen för dig? Var du nervös och har du några tips? Min första skoldag var väldigt, väldigt nervös. Jag hade ju några bekanta och några från min gamla klass som skulle gå i min klass. För jag hade ju fått se klasslistan några dagar innan, tror jag, på dexter.se. Jag är inte 100, men jag tror det. Och där så kunde man ju se klasslistan, så då kunde man ju se vilka man skulle gå med. Så då sökte man ju upp alla typ på Facebook och allting, typiskt mig. Nej, men så det var väl det jag gjorde. Och jag var som sagt jättenervös, men jag hade bestämt träff med en kompis som skulle gå i en annan klass. Så vi liksom möttes utanför skolan och gick in tillsammans. Så det är verkligen ett tips. Om ni har någon ni känner, så kan ni gå dit med den. Det, jag lovar, det är värt det. Har du några tips? Ja, försök inte liksom hetsa upp sig för mycket. Liksom. Var inte alldeles för nervös. Liksom. Ta det som det kommer. Oroa dig inte liksom innan hur det ska gå. För det gjorde ju jag, och det gjorde ju till några som läsa nätter och lite sånt här. Men jag lovar, det kommer gå jättebra för er också. Ser ni, jag står ju här levande liksom. Har du några tips för att få ro när man pluggar? Ja, alltså på min skola så fanns det ju något som hette mattestugan. Och jag tror det finns så här läxhjälp och sånt som är efter skolan. Och det är verkligen ett tips om man inte kan få lugn och ro hemma eller på lektionerna. Gå till dem. Det kan finnas på andra skolor också som man kan gå till på kvällarna. För om man har mycket syskon och det är högljutt hemma, så kan det vara svårt att få den där ron för att plugga. Vissa behöver ju verkligen det och inte kan koncentrera sig annars. Och vet du, vissa behöver inte den där lugna ron. Jag är så mitt emellan. Ibland behöver jag det, ibland behöver jag inte. Ibland kan jag ha tvn i bakgrunden. Men då kommer pappa, aja baja, nej. Men det är verkligen ett tips. Ta alla chanser ni får att ta extra hjälp. Eller om ni kanske känner någon släkting kanske som är lärare eller vad som helst. Så ta hjälp. Jag lovar att det är värt det. För det är inte kul att sitta där och inte fatta någonting. För att man inte haft lugn och ro. Så gör det, lova mig det. Varför ska du byta klass? Ja, den frågan har jag fått väldigt många gånger. Men jag ville byta inriktning helt enkelt från juridik och kriminalteknik till global. Fred och konflikt heter den linjen. Jag är inte så intresserad av de här juridikämnena, och vi hade ju lite sånt liksom i ettan redan. Och jag kände redan då att det här är ingenting för mig. Så då, liksom när det började närma sig mot skolavslutningen, så fick hon runt lappar liksom om man ville gå kvar den här inriktningen eller om man ville byta. Så det var jag en till i min klass, tror jag, som skulle byta. Så nu tar jag stöd till. Men det finns andra anledningar också varför jag byter, men det vill jag inte gå in på här. Men det var den största anledningen till varför jag byter klass. Vad är de största skillnaderna mellan grundskola och gymnasiet? Att ta eget ansvar.
På gymnasiet är det ingen lärare som kan stå liksom och säga nej, du har inte gjort den läxan och du måste göra det och det. Utan man får helt enkelt ta eget ansvar. På lågstadiet och mellanstadiet och högstadiet så var det ju alltid någon lärare som bara du måste göra min läxa, bla bla bla. Det är självklart att det ibland så händer det också på gymnasiet, men inte alls på samma sätt. Så nu är det eget ansvar som gäller och det passar inte alla. Vissa passar och vissa passar inte. Och ja, jag vet inte om det passar mig riktigt. Jag behöver någon som bara pushar på mig typ. Nej, jag vet inte. Men det är i alla fall eget ansvar som är den största skillnaden. När vet man att man har valt rätt linje och inriktning? Kommer man någonsin veta det? Nej, men jag kände ju det redan i mitten. Att jag, det här var ingenting för mig. Och ja, man känner ju av det på magkänslan. Liksom, tycker man det är roligt att gå den här linjen? Eller tycker man inte det? Då tycker jag att man ska byta. Man ska ju ändå gå där i 3 år. Och då vill man ju ändå liksom göra någonting man tycker är roligt. Eftersom man väljer ju oftast det man tycker är roligt. Eftersom på gymnasiet har man den möjligheten att få göra det. Sitt intresse. Kanske man, om man gillar dans kanske man ska ta en sån linje. Gillar man musik tar man det kanske. Eller så tar man en samlinje där man kan gå någon inriktning med dans eller musik. Man behöver ju inte ta hela linjen som heter liksom dans. Men det finns många olika möjligheter. Och ja, det var väl det. Är det mycket prov och läxor på SAM? Ja, det skulle jag vilja, skulle jag väl vilja säga. Många kanske tänker att det är en latchlinje, men nej, absolut inte. Det känns som allt kommer på en och samma gång. Vissa veckor har man jättelugnt, typ ingenting. Och vissa gånger har man typ så här 3 prov och 100 läxor. Men det är ju olika beroende på var man går. Men vi hade väl medel, ska jag vilja säga. Inte överdrivet, men inte överdrivet lite. Men som sagt så kommer det mesta på en och samma gång och det är riktigt jobbigt. Då måste man verkligen planera veckorna, för annars blir det knas, kan jag säga. Vad fick dig att välja just SAM? Ja, det var inte så svårt, för att jag avskyr alla naturämnen, liksom fysik och kemi speciellt. Biologi var helt okej, tycker jag ändå. Men fysik och kemi, det var verkligen bara... Jag fattar ingenting med alla dessa molekyler och man skulle bygga ihop... jag vet inte, tusan. Så det var väl den största anledningen varför jag valde just SAM. För jag ville ändå gå en bred linje. Och samhällslinjen, då kan man ju ändå bli och utbilda sig till det mesta. Och jag vet redan nu, jag vill inte bli läkare och något sånt där. Men... jag gillar samhällsämnena helt enkelt. Geografi, historia ibland och religion kan vara roligt och sådär. Så det var ett självklart val för mig. Börjar gymnasiet i höst, behöver man böcker och mappar? Ja, det behöver man. Det som förvånade mig mest var ju att man måste köpa egna skrivböcker. På lågstadiet och mellanstadiet och högstadiet så fick man ju böcker liksom. Men nu måste man ta med allt själv. Jag tror till och med pennor och sudd och allting. Förutom de här riktiga läsböckerna, de får man ju av sin lärare. Men som sagt, mappar, skrivböcker, pennor, sudd och pennvässar, allting måste du nog köpa själv. Jag är inte 100 på att det är så på alla skolor. Men på just min skola så var det så i alla fall. Så för säkerhets skull så kör vi. Då tar vi sista frågan då. Bästa allmänna tipsen inför gymnasiet. Ja, jag har ju ett tips. Var dig själv redan från början. Många liksom kanske spelar någon person i början för att få ett gott intryck. Men det kommer ju ändå liksom märkas av. Man kommer ju gå där i 3 år. Så man kommer ju ändå märka vem du egentligen är. Så var dig själv. Låtsas inte att du är någon annan. Ja, det är väl mitt bästa tips. Så att... och inte vara för nervös liksom. Alltså, det är klart att nervös ska man ju vara, men inte så överdrivet. För att då går man och oroar sig och det blir inte bra. Men i alla fall så önskar jag alla lycka till som ska börja kanske 9:an. Det är också en hård årskurs. Jag kommer ihåg den själv och det var mycket med nationella och allting. Eller om ni ska börja 7:an kanske. Eller gymnasiet eller ja, vad nu än ska börja, så hoppas jag att det kommer gå bra för er. Och därför önskar jag er lycka till med skolarbetet. Så hörs vi. Hej då!